God morgon alla glada och välkomna till ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy. Säsong 4 börjar med ett avsnitt som heter Dödsfall, flytt och ny verksamhet. Här har vi våran söta Destiny. Hon jassar fortfarande loss för att hon i slutet på tredje säsongen blev en ung vuxen. Hon fyllde år alltså. Och precis utanför dörren här såg vi morbror Mio som stod för att gratulera. Och här har vi Jace som har köpt olika, fröer till såna här jätteväxter som han planterar. Och jag köpte ett för lite så nu köper vi flera auberginer som han kan plantera. De här växterna tycker jag är jätteroliga. För ni ser att han planterar 9 stycken på varje sån här liten ruta nu. Och sen kan de bli 4. Lite mindre men ändå jättestora. Eller 2 eller 1 gigantisk växt. Eller grönsak. Svamp eller pumpa eller vad det nu är. Och så ser ni, han är jättekissnödig. Och båda toaletterna på nedre våningen var sönder. Så jag bytte ut dem. Det var inte tid för att hålla på att reparera. Utan nu fick de bytas ut. Och såg ni där hur mörkt det var här inne? Det är för att det är någon sån här elsparardag. Inte för att de inte har betalat räkningarna. Och nu får lilla Destiny ta och städa upp lite. Och här i mörkret så tänker Jace och Malva passa på lite. För även fast Jace har blivit gammal så kan man ju ändå ta och ha lite skojigt och mysigt tillsammans. Men här är det ju nu så att jag såg att han var ju fasligt trött. Och det nästan kunde vara farligt. Ja, då får han verkligen sova snart. Åh nej. Jaha. Ja. Tjenare, Grim Reaper. Liemannen. Här kommer du. Hopp. Ja, gott folk. På det sättet så fick Jace vandra vidare. Han var för trött efter allt planterande. Och han hade lite mys med Malva. Och efter det så dog han. Men Malva kan ju försöka det här med att vädja till döden. Snälla, snälla, ta honom inte, säger hon. Men han bryr sig inte. Jag vet att det är någon sån här dödsblomma man ska kunna ge till döden. Men jag har ingen sån. Och nu försökte jag klicka så att någon annan skulle gå och vädja till döden. Men det stod att redan döden hade blivit vädjad till, så det funkade inte. Vad fruktansvärt. Jag trodde inte att det var så farligt att vara lite utpumpad när man var gammal. Men det var tydligen det. Så nu får vi ta och sätta ner den här urnan här utanför i våran lilla kyrkogård. Just det, det var den här. Längst muren så är de som har varit ingifta i familjen. Och de andra utåt sidorna där är de som är födda i familjen. Så Akira och Mirakel och Jace får ha sina gravstenar här längst murkanten. Det är snart dags att göra den här kyrkogården ännu lite större kanske. Det är ju flera stycken nu som är äldre. Jag tänker på tant Sofia till exempel. Hon är ju äldre. Men någon som håller på att snart komma upp i sin prime, det är Dylan. Dylan fyller ju år bara ett par dagar efter Destiny. Och nu har det ju gått ett par dagar. Och hopp, jaha, där såg det ut som att döden slogs med någon. En arg katt eller någonting. Usch. Det var rutten kattmat i den här skålen. Den får Dylan ta och byta ut. Men vart ska du någonstans, döden? Du ska väl inte hämta någon fler person eller husdjur eller någonting nu?
Nej, du satt dig och spelade schack ett tag. Ja, det kan man väl också göra. Ska vi kolla om Malva kan sätta sig och spela schack med döden. Nej, det har hon inte. För döden fick ett annat uppdrag kanske. Så han begav sig iväg här. Och nu är ju du jätteledsen. Så du kanske ska ta och hitta på någonting som får dig att tänka på något annat. Du kan åka iväg till affären. Och den här har ju varit en restaurang. Och Destiny har ju byggt om den i tidigare avsnitt till en mer en art studio, alltså en målarstudio slash affär, konstaffär. Jag ska bara förstå hur det är man skapar en sån här grupp. För det vet ju jag att när man har det här paketet trevligt tillsammans så kan man skapa grupper. Och de här grupperna kan komma fram, komma hem till dig, komma hit där du befinner dig. Och så till exempel måla. Det har jag sett en jättegod svensk YouTuber som heter Pixel Bunny. Om ni inte har tittat på henne så gör det. Pixel Bunny. Otroligt god ung tjej låter hon som. Jag vet inte, jag känner ju inte henne men hon låter fantastiskt god. Hon har gjort så i sin 100 Baby Challenge. Att hon skapade en konstgrupp, en målargrupp som kommer hem till henne. Och när folk har målat tavlor där så kan hon sälja dem så hon får pengar till sitt hushåll. Det tycker jag låter jättesmart. Så det ska jag ta reda på hur man gör till nästa avsnitt. Så att det kommer hit folk och målar i den här konststudion slash konstaffär som vi nu har satt Destiny på att äga. Ja, hela familjen äger den ju egentligen. Och här försöker vi öppna affären. Men jag har ju haft affärer tidigare. Och då kunde man klicka här och så kunde man, så kom det upp ett alternativ som var öppna affären. Eller var det kanske här man skulle gå in? Ja, men titta, nu kan jag trycka på öppna affären. Open for business. Så, nu kan det komma kunder. Det här tycker jag faktiskt är lite roligt. Det var ett jättelyft för spelet tyckte jag. När man kunde öppna veterinärklinik och när man kunde öppna affär och sånt där. Kom den med dags att jobba paketet? Det gjorde det va? Ja, i alla fall tyckte jag det var ruskigt roligt. Så att i mina tidigare serier och lite så här privat så har jag ju haft mina olika affärer. En av de roligaste affärerna jag har haft tror jag var någonting jag inte spelade in. Och jag hade en person som var kleptoman. Och allting som hon stal sålde hon i den här affären. Det var lite roligt. Och nu kommer ju in massor av kunder. Och då måste man gå och hälsa alla kunder välkomna och gå och fråga vad de tycker om priserna. Och ja, ge lite så här, lyssna på dem och vara vänligt inställd som butiksägare. Och det här är ju nu Destinys affär kan jag tycka. Även om den står på hela familjen. Så ja, nu står hon här och pratar om priser och gör lite reklam för sin nya, nyöppnade affär. Och några av dem som är här visste ju att tidigare så var det en restaurang. Så de känner ju till huset, byggnaden liksom. Men det är lite kul att se att det har blivit någonting nytt. För restaurang, det finns ju redan i den här världen. Brindleton Bay, som man får med 100 katter. Och det är, och titta, nu är det en sån här konsumvagn brukar jag kalla det. Ovanför hans huvud, en liten blå en. Och han vid dörren där borta har också en sån där konsumvagn ovanför huvudet. Då betyder det att de har bestämt sig för att shoppa. Och där fick vi ju in redigt med pengar.
stod det över 900 simdaler för en tavla. Inte har väl jag köpt någonting som var så hiskligt dyrt och hängt upp på de här väggarna. Eller köpte han ledsentavlan? Jag vet inte riktigt vilken det var han köpte. Men det är ju viktigt som sagt att sätta sig och vara lite social med kunderna. Men nu har vi haft öppet i flera timmar. Så nu får vi ta och stänga butiken. För Destiny är jättekissnödig. Men här står ju en kille och målar för fullt. Och titta, han målar papegojor. Vad fint. Och han var riktigt duktig på att måla. Den här snubben kanske vi skulle ta och försöka komma ihåg. Så man kan bjuda in honom sen till en sån här klubb. Ja, det vore kanske skoj. Oj, vad snyggt. Och nu gick han bara hem. Kan vi inte sätta en ram på den där och kolla om vi kan hänga upp den på väggen och sälja den? Eller ska vi behålla den? Vad tycker ni? Vi sätter den här och så kollar vi. Kan vi sätta upp den för att bli till salu? Put an inventory, namnge, säljaren till en samlare. Nej, tydligen så kunde vi inte sälja den i butiken, men vi kan sälja den till en samlare. Men det vill jag inte. Vi har inte slösat några pengar på den där, då kan vi behålla den. Den var ju jättefin. Kan vi hänga den in i den lilla personliga delen av det här huset. Men nu är butiken stängd och det är dags att åka hem. För det är Dillans födelsedag. Så snart ska vi väl ha lite födelsedagsfirande. Men först så vill Destiny, för det är ju kärleksdagen. Och hon har ju fäst sig lite vid den här Joakim Svensson. Han är ju lite yngre än vad hon är. Men det är alltid bra att börja romantik med vänskap. Och nu har hon köpt en ros som hon tänker att ge till Joakim. För det är kärleksdagen. Och om man ger presenter så där, då tickar ju det en av de där tre. Man får en bock där uppe sen. Men jag vet ju att hon kan ju inte ha någon romantisk känsla med honom eftersom han är tonåring. Så han måste ju först bli ung vuxen innan de kan ta det här längre. För jag tänkte att det här kanske kan bli något. Och vad ligger ni här för, säger Gunnar. Hallå, varför ligger ni ner på marken för? Ni blir blöta. Det har precis regnat, säger katten Gunnar. Men de lyssnar inte. De ligger bara där och pratar om drömmar och tittar på stjärnorna. Ja, de tycker det är mysigt. Titta på den vänskapsgröna strecket där. De är ju nästan bästa vänner i hela världen. Det är ju snart helt grönt. Det måste ju verkligen vara någonting att bygga kärlek på sen. Ja, nu fick de till och med en sån här positiv känsla för varandra. Du gör min dag så mycket bättre. Det är den av två bockar som blinkar där uppe. Men gå på någon dejt funkar inte med ung vuxen till tonåring. Då får man bara vara tonåring till tonåring, tror jag. Ja, nu fick vi lära oss också att han är en glad sim. Cheerful sim. Det är en bra egenskap. Att ha lätt till skratt. Ja, men nu får han gå hem allt, för nu är klockan jättemycket. Och ser ni vad jag ser nu? Ser ni att Malva vispar den där tårtsmeten till Dillan på den hörnbänken som är full med saker? Det är ju hushållspapper och brödburkar och träslevar och allt möjligt. Och hon stod och vispade den där. Det är konstigt, tycker ni. Då har jag aldrig sett att det har kunnat hänt förut. Ja, nu får vi sätta den här tårtan mitt på bordet för att kunna. Nej, men Gunnar, akta på dig. Och fy, ska du ha rumpan, kattsvans i tårtan? Ja, nu kommer du brinna upp rumpan på dig, katt.
hoppar ner från så kliver du rakt in i tårtan. Och fy så ofräscht. Den där tårtan ska vi nog bara använda till att åldra upp dig på. Så får vi kasta den sen, Dylan. Stackars dig vad katten äcklade sig på din tårta. Ja, Dylan ska vi välja hund till. Han ska bli djurens beskyddare och vän. Och älska hundar. Det lägger vi till nu när han har åldrats. Och när han åldras, då flyttar han ut. Och han visste ju inte riktigt vart han skulle ta och flytta. Så nu så står han och textar till gammelmoster, eller vad det kallas. Ja, tant Sofia. I alla fall. Mosfaster till hans mamma. Så gammelfaster. Och frågar om han får flytta in hos henne. Eftersom hon är en åldring nu så kan ju han hjälpa henne med saker. Det handlar om hönsen och trädgården och sånt där. Och han tar med sig katterna. För det har alltid varit Dylan som har varit mest intresserad av djuren. Så jag gav honom lite pengar. Och så låter jag honom flytta in här tillsammans med Sofia. Nere mer i centrala delar av Hönsevad. Ja, måste vi ju köpa en kattlåda och lite matskålar till katterna. Så att de känner sig hemmastadda. De där klätterträden och sängarna till katterna, de används ju i alla fall aldrig. Då ska vi bara försöka se vart vi kan hitta en plats för den här kattlådan. Ja, gott folk. Nu tar det här avsnittet slut. Första avsnittet av säsong 4. Tack för att just du har tittat. Tryck gärna på tummen upp. Det skulle göra mig jätteglad. Och visa att ni vill att jag fortsätter med den här serien. Ha det nu riktigt gott. Hej då.